Den här kartan visar hur det kommer se ut om man höjer vattennivån. Och nu har jag satt den på 0 meter, så kan man köra upp hela vägen till 60. Och vi börjar med att kolla, dör jag om vi slänger upp 60? Ja, men det gör jag. Jesus, vad det var dåligt. Det här var inte 60 meter, är det kört för hela Stockholm. Då vill man vara, oj, förlåt, vi började liksom direkt med det högsta. Men det kändes som att det var det som man ville se. Vad är det som händer här då? Hur fan är det här möjligt? Okej, okay, typ hela Gotland förutom här. De som äger mark här, they must be living the dream just nu. Och så har vi lite här också. Det är väl någon kulle kanske. Och här är ett hus. De måste ha kollat på den här kartan. Okej, okay, sorgligt nog kan man inte se hela vägen upp. Det var ju lite konstigt. Så att det ser ju ut som att typ Umeå, Piteå, Luleå, det är lugnt. Kommer inte ändå ett skit där. Om vi kollar New York, jag tänker att det lär ju vara knas. Men ändå inte hela Manhattan, men det är ganska mycket av Manhattan är täckt. Intressant karta. Ja, man ser ju här var det, alltså, ja, Cyprus. Ja, fast det är inte så farligt i Cypern. Jag vet inte var jag var någonstans. Jag var ju här. Jag tror att jag var typ här någonstans kanske. Danmark å andra sidan. Det är väl lika bra egentligen.